blir det alltid så. För någon där uppe måste ha sett mig och sett att nu så är även den och hans tur. Min tur att träffa någon som vet vad jag behöver. Det verkar som mina ensamma dagar för alltid är över. Jag har ingen rutan, en egen ängel i en säng, som om himlens alla små stjärn de sjöng för mig, sjöng för dig i en underbar refräng. Du är himlen runt hörnet för mig. Vill du, Dennis, Joakim Rydahl, ta Matilda Theodora Jansson till din hustru att älska henne i nöd och lust? Och vill du, Matilda Theodora Jansson, ta Dennis Joakim Rydahl till din man att älska honom i nöd och lust? Yeah, they.